Hallå där fantastiska, magiska, underbara du. Jag är Marika Tapper och tusen tack för att du är här. Idag har vi kommit fram till avsnittet där du verkligen kan gå från normal till naturlig och därigenom växa ur lidandet i ditt liv. Så häng med! Så den stora frågan är, hur lär vi oss att älska oss själva utan att vara egoistiska och självgoda? Det är frågan och denna podcast kommer ge dig svaren på det och mycket mer. Mitt namn är Marika Tapper och varmt välkommen till Hemligheterna bakom att älska sig själv. Så vad är då lidande? Jo, lidande är där du gör motstånd till det som är. Okej, vad innebär det? Jo, överallt där du har en bild av att det borde vara annorlunda än hur det är och du spelar med i det spelet inom dig så uppstår ett lidande inom dig. Om du har en bild av att ditt liv, din inre upplevelse borde vara något annat än hur det är, så är du i lidande. Lidande är något väldigt normalt. Alltså vi har gjort det här så normalt att vi inte ens märker att vi gör det. Och det har blivit ett sätt för oss att känna gemenskap. Så vi liksom knyter kontakter kring vårt lidande. Vilket gör att vi förstärker lidandet inom oss genom att vi gör det mer och mer verkligt. För nu är det inte bara en inre upplevelse utan nu är det någonting vi kan prata med till andra. Och därigenom så är karusellen av lidande en pågående process hela tiden i det normala. Vad är då alternativet? Jo, alternativet är att vara naturlig. För det är inte naturligt att uppleva lidande. Det är något normalt. Vad innebär det? Jo, den du är ju medvetenheten som tittar på allting. Vad är medvetenheten? Ja, det är nästan så att det går inte att sätta ord på det. För att det är något obeskrivligt. Det är något oändligt. Så vilket ord vi än sätter på det så är det inte det. Men det är liksom fältet av energier som är oförstörbart. Oförstörbart. Så allting som du kan fixa, förändra, göra om är inte det. Allt du kan se, smaka, känna, det är inte det. Utan det är det här stora energifältet som ligger bakom hela den mänskliga upplevelsen. Där är du. Där är din essens. Alltså den du verkligen är. Så när du är naturlig är du ett med allt. Och därigenom så upplever du inget lidande. För allt bara är så som det är. Och du har inget behov av att göra motstånd utan du är i full acceptans. Så vad är att göra motstånd? Jo, men det kanske är att du är singel och har en bild av att du skulle ha en partner precis just nu. Genom din bild av att du borde ha en partner precis just nu skapar du lidande inom dig. Du är inte närvarande och tillgänglig för din upplevelse inom dig utan du är i ett mentalt drama av hur livet borde vara istället för att falla in i hur det är. Om du har lite pengar på kontot precis just nu och har en konstruktion, alltså en bild, ett trosystem av att du borde ha pengar på kontot precis just nu. Då skapar du ett lidande för du gör motstånd till det som är. Om du liksom är i ett hälsotillstånd som inte är så som du har en bild av att det borde vara. Då skapas lidande inom dig.
Alltså du är i en konflikt med hur det är. Du har en önskan, du har en längtan av att det borde vara annorlunda, vilket ger dig... det ger dig inte tillgång till tillgängligheten i upplevelsen som är. Och det skapar ett lidande inom dig. Du kanske har en bild av att de tankarna som pågår inom dig inte borde vara där. Alltså du gör motstånd till dina tankar och du skapar ett lidande. Du kanske har en bild av att de känslorna som är inom dig inte borde vara där. Du gör motstånd till hur det är och skapar lidande. Du kanske har någonting som pågår i kroppen. Du kanske känner smärta i kroppen. Du har en bild av att det inte borde vara där. Du gör motstånd och därigenom känner du lidande. Ge dig själv ett djupt andetag. Så att leva i lidande är att leva i motstånd till livet. Och det är något normalt, därför så uppmärksammar vi inte ens att vi gör det. Men du är ju här för att du är redo och villig att växa in i den du verkligen är. Det innebär att det inte är så viktigt för dig att vara normal i någon annans ögon, utan du är liksom redo att vara naturlig och därigenom i ditt unika uttryck av den du verkligen är, den du alltid varit. Hur gör vi då? Hur gör vi då när vi vill gå från lidande till acceptans? Jo, steg ett som de flesta människor gör är att vi gör det mentalt. Alltså vi säger, okej, men jag ska känna acceptans till hur min relation är eller min avsaknad av relation. Ja, men då väljer jag. Nu känner jag acceptans till det. Punkt. Okej, jag ska känna acceptans till hur mitt pengaflöde är. För det har jag lärt mig. Att det är sättet att inte känna lidande. Ja, men då bestämmer jag mig. Nu känner jag inget lidande. Utan nu är jag i acceptans till det som är. Ja. Okej, min hälsa, min kropp, min... Okej, det kanske inte är exakt så som jag har en bild av. Men vänta nu. Jag vill ju inte skapa lidande. Nej, men då bestämmer jag mig för att då känner jag inget lidande. Nej. För nu börjar jag få kläm på det här. Nu har jag en mental förståelse av det här. Okej, om jag gör motstånd till mina tankar så är det att skapa lidande. Nej, då tänker jag inte skapa lidande. Så jag är full acceptans till mina tankar. Okej, mina känslor. Jag kan skapa lidande där med. Vad väldigt så många ställen jag kan skapa lidande. Okej, nej, men Marika har sagt att jag ska känna acceptans. Japp, men då bestämmer jag mig. Nu är jag i acceptans till hur det är. Okej, min kropp, jag känner smärta, jag känner det här. Okej, men vänta nu, nej. Jag skulle inte skapa ledande, jag skulle skapa acceptans. Okej, men då bestämmer jag mig. Nu känner jag acceptans. Det är ett väldigt gulligt sätt att göra det. Det kommer aldrig ge dig kraften av acceptans. Eftersom att det sättet att göra det på är mentalt. Du har fått en förståelse för hur någonting är. Sen så försöker du liksom göra rätt saker genom din förståelse. Och det leder dig inte till upplevelsen. Så hur kan vi göra istället? Jo, när du är tillgänglig för din upplevelse utan att göra den personlig, så kan du ta ett djupt andetag i stunden och vara medvetenheten som tittar på upplevelsen. Det innebär att du upplever tankar, du upplever känslor, du upplever smärta, du upplever orättvisor, men det är inte personligt. Och du har ingen önskan om att det borde vara annorlunda. Vilket gör att du är tillgänglig för känslan inom dig. Kom ihåg att transformation sker genom dina känslor. Inte genom ditt mentala sinne. Så att bara bestämma sig för att okej, men jag känner acceptans. Det är att
anpassa dina tankar till det du har bestämt dig för är rätt. Vi har ägnat så galet mycket tid till att anpassa våra tankar, anpassa vårat sätt att vara. Men det ger oss inte upplevelsen vi eftersträvar. Varför? Jo, för den du är perfekt. Det innebär att det inte finns någonting med dig som du behöver anpassa till någon annans värdering av hur det borde vara. Vad innebär det? Jo, att sätta stopp för lidande och vara naturlig är att inse att ingenting inom dig i ditt liv borde vara annorlunda. Och falla in i den känslan det skapar inom dig utan att göra den känslan personlig, utan du är medvetenheten som tittar på upplevelsen och låter dig vara instrumentet där den känslan får transformeras. Eftersom att det är din ovilja att känna känslor som skapar motståndet till hur det är, så gör du precis tvärtom. Du blir tillgänglig för känslan i stunden och tillåter dig att vara medvetenheten som tittar på upplevelsen. Därigenom ger dig själv klartecken att känna det du inte tillåtit dig att känna, att vara det du inte tillåtit dig att vara. Och 1, 2, 3 så bygger du bron från att vara normal till att vara naturlig. Från att gå från din personliga identitet som du bestämt dig för att du är, till att bara uppleva vem du verkligen är. Där du inte har något behov av att definiera hur du är, för du är odefinierbar, för du är oändlig. Så är det möjligt att leva utan lidande? Absolut. Är det liksom någonting vi bara mentalt bestämmer oss för att okej, men nu känner jag acceptans? Nej. Det sättet att göra det på kommer aldrig leda dig till lättheten, till glädjen, till kärleken. Eftersom att du bara anpassar ditt system efter hur du har bestämt dig för är rätt. Istället för att vara tillgänglig för upplevelsen, eftersom att det är din upplevelse som du är i stunden som är vägen in i medvetenheten du alltid varit. Det innebär att vi behöver vår mänskliga del. Så vi går igenom vår mänsklighet för att komma ut på andra sidan och uppleva medvetenheten. Anpassa tankarna, anpassa ditt system att vara, är att frånsäga dig din mänsklighet. Och därigenom skapar du kamp, lidande och brist. Så du vill vara tillgänglig för din mänsklighet. Du vill känna dig igenom din mänsklighet och därigenom vakna upp till den du alltid varit, som är i acceptans med det som är. Som inte har något behov av att fixa, förändras, göras om, för du har aldrig varit trasig. Det har aldrig varit något fel på dig. Och för att få tillgång till upplevelsen måste du vara tillgänglig för känslan som motsäger sig det. Och när du tillåter dig att känna det du inte tillåtit dig att känna, avstannar lidandet inom dig. Och du har inte längre något behov av att söka gemenskap och samhörighet med andra genom lidande. För du kommer uppleva livet ur en så mycket större upplevelse
Vilket gör att du inte längre finner någon tillfredsställelse i lidandet. Är det här möjligt för dig? Absolut. Det är därför du är här. Det är därför våra vägar har korsats. Så vet att jag supportar dig fullständigt. Och du har min tillåtelse att gå från lidande till naturlig. Du behöver egentligen ingens tillåtelse, men ibland kan det kännas så. Och i så fall så har du det nu. Så tusen tack för din tid, för din vilja att vara här. Vet att jag ser dig och jag hör dig och jag älskar dig. Precis som du är, precis just nu. Tills vi hörs igen, var snäll mot dig. Hej då! Om du gillade den här podcasten, klicka på att prenumerera för att inte missa något avsnitt och dela den gärna med fler. Glöm inte heller att följa mig på Instagram, Facebook, YouTube och lämna gärna en kommentar. Jag älskar att läsa vad som händer i just ditt liv, för kom ihåg, livet förändras när du lär dig att älska dig själv.